Hej, välkomna! Nu är det dags för mitt, min Halo Flat Twist. Ja, man skulle kunna säga Gloria Fläta. Så jag tar ringar och allt sånt, olja på och så kör vi. Det här är väldigt bra att tänka så här, lite taktik. Tänk alltså att ni tar en bit hår och så försöker föra under. Alltså, ta en bit hår, kör det under. Och så snurra runt. Under och snurra runt. Alltså jag brukar tänka så att typ lite mantra. Liksom, att man typ trallar så här under, under, under. Så att man inte glömmer bort att man ska ta håret underifrån. Och tvinna det. Och alltså tekniken känns kanske knepig nu. Om ni gör det första gången. Men det kommer att underlätta. Men ge inte upp. Det kommer gå bra. Så att vi flätar på helt enkelt. Och jag kommer välja, man kan göra den här runt hela huvudet. Men jag har valt den här gången att bara göra, alltså göra två stycken flätor som jag sen kommer helt enkelt sätta ihop. Antingen så tvinnar man ihop dem, eller så tar man bara en hårnål som man lägger liksom längs med. Det kan också bli väldigt fint. Och det här är en superbra vardagsfrilla, tycker jag. Och för er som undrar lite varför jag är lite flaky, så är det att jag har psoriasis. Så därav så är det ibland, ja, kan det bli så helt enkelt. Man är torrare än vanligt. Japp, och då kör vi helt enkelt andra sidan. Jätteskönt att liksom ha förberett mig en bena innan, kan vara smidigt. Och kamma ut håret. Eller kamma ut, men reda ut det så gott det går. Du kan göra det med fingrarna, absolut. Och med kam eller borste om man nu föredrar det. Jag brukar oftast göra antingen med fingrar eller en väldigt bred tandad kam och fukta håret och olja har jag samtidigt för att det ska vara så smidigt som möjligt. Här inser jag att, ja, ni vet det där mantrat jag sa från början. Under, över, under, över. Alltså under, tvinnare, underifrån. Det har jag typ glömt här. Jag vet inte vad jag tänkte på. Så att jag kommer börja om. Och så kör jag på nytt igen helt enkelt. Och samma mantra, alltså underifrån. Under och tvinna. Under, tvinna. Ja, det tar lite tid. Men även om du är färdig med mig, så ge inte upp. Vad ni än gör, ge inte upp. Tack för titten hörni. Hoppas ni kikar in nästa avsnitt. Ha det bra, så här blev det.